3-0 blev det till AIK mot Oskarshamn. Och Kalle Åsell gjorde det tredje målet, eller hur Kalle? Jajamän, det var skönt. Det var länge sedan man fick göra det. Men viktigast var ändå vinsten och nollan då, framförallt. Det var skönt. Vi har fokuserat lite på försvarsspelet de sista dagarna. Så det var skönt att vi visade prov på det också. För du måste berätta om ditt mål. För det var... Du gjorde en hel del där innan målet också, va? Du vann någon tackling där innan. Ja, jag jagade fram han backen. Jag vet inte vem det var, men jag jagade fram han och fick tag i pucken. Det blev lite struligt. Jag skulle passa hinne faktiskt, men missade det passet. Sen åkte jag runt målet. Jag vet inte riktigt vad som hände. Jag fick den på bladet där. Så det var bara att skjuta, så att säga. Nej, det var skönt. Riktigt skönt. Ett riktigt kämpamål, det låter som. Ja, det är väl det man får bidra med. Ett riktigt kämpar. Så att, det är lite signifikativt för mig kanske. Så att, det var kul. Vi ska få säga lite mer om matchen snart. Vi måste bara konstatera en väldigt kul grej här. Du vet om att du har gjort 2 av dina 3 mål i AIK mot Oskarshamn, va? Ja, och alla 3 är tredje målet för matchen. Så att, ja, precis. Så att, det är lite lustigt faktiskt. Jag sa det med också. Så att, för första målet så gjorde du 3-2. Så det var ju... lite tajtare då. Men så gjorde du 3-0 också mot Sundsvall 19 september. Och så nu 3-0 mot Oskarshamn. Ja, är det... Man får det är något med de här treorna där. Ja. Jag hoppas den kan komma på en tvåa ibland också på nästa. Så att, och lite oftare. Då blir det här bra. Ja, det är bra. Det är bra ändå att det är mycket mål. Men det är bara lite... Alltså, det är klart att det är en slump, men det... Det är lite komiskt faktiskt. Jag brukar skriva upp alla mål och så är det kul när man ser det framför så bara, det var lite konstigt. Ja, jag tänkte på det också. Har du tänkt på det till och med direkt när du firar att, oops, 3-0? Nej, det gör man inte då. Men nu efter så tänkte jag, vad fan, jag gör mål bara när vi gör tredje. Liksom, så att, man är väl bra på att stänga matcher. Så att, eller ja, uppenbarligen. Så den stängde ni verkligen där. Ni vann ju med 3-0 som sagt och Gurra höll sin andra nolla för säsongen. Men hur, ja. Det låter ju väldigt överlägset 3-0. Men kollar man på statistiken och jag höll ett på matchen i tv så var det ju inte överlägset men ändå ett bra grepp. Eller hur skulle du vilja sammanfatta den som, det känns, de hade några farliga lägen de hade, men det var känns som vi höll dem på utsidan relativt mycket. Sen hade de några powerplay där också som de kanske inte var jättebra starka i powerplay, men jag tyckte vi gjorde det bra försvarsspel. Vi höll dem på utsidan, sen visst de kommer in ibland, det får vi köpa, men det är ändå den trean på tavlan som räknas och de har 0, så att, det var riktigt bra avgörd och försvaret då. Så att, jag tycker för 36 skott fick de iväg, men det ser ju egentligen inte så mycket det här med att det är 36 skott. Man får egentligen kolla hur såg skotten ut. Men ni fick ut så mycket, säger du, på kanterna. Ja, det är känslan jag har just nu i alla fall. Sen kanske jag har fel, men det är känslan. Sen var Gurra jättebra i mål, han ska ha en hel. Han räddade oss några gånger också, så att, det är kul. Ja, men jag litar på dig där. Du vände med i matchen. För det... Det är rätt roliga mål också. Jag såg Jesper Fredén ha blivit lite halvkul mål också. Han vallar på sig själv i Sverige. Nej, det var Hinning kom in bakom mål. Han brukar göra det. Det är en liten speciell annan. Och väger en... eftersom det är touch icing nu då, så utnyttjar man det om. Och vi som är lite snabbare än andra lagen, lite kvickare, så snappade Fredén upp det ganska fort. Och, ja, det var riktigt snyggt var. Och sen landade in på en backhand tror jag till och med. Ja, han kom in on the right. Ja, det blev det. Han blev inne mellan benen tror jag det var. Ja. Snyggt var det i alla fall. Ja, lite för det är alltså en liten specialitet som Hynning har där, att skicka pucken i starkhanden. Ja, det skulle jag säga ändå. Han brukar göra det på träning ibland också. Det är kul när det funkar på match också. Det gäller att vara lite heads up där, så man är med på det när det händer. Ja, precis. Man får ju ropa på honom. Eller han förstår det. Alltså. Det är ju nästan han som påminner en själv att man ska åka. Det funkar bra. Det gör det. Du spelar ju bland annat med Hynning då. Och jag ska säga den tredje. Messi. Mm.
Hur funkar det att spela ihop där då? Vem är det som är vem? Alltså Messi åker runt och stökar en hel del. Hynning, är han någon slags maestro och håller i det här eller? Ja, vi är ju bara spelare nu en match här. Nej, men det funkar bra. Hynning, jag och Messi är väl lite orkaner på kanterna och Hynning åker väl mitten och håller koll på det, så att säga. Kan man kanske lite säga. Men nej, men det känns bra. Vi är väl de som ska vara lite, kanske inte de mest kreativa i anfallszon som Malte och Bratt och Kovac, de här grabbarna. Och nu får vi bygga upp med ett stabilt spel istället. Men hur känner du själv då? Det här är ändå första riktigt ordinarie säsongen för dig i AIK. Mm. Ja, det har gått bra för laget. Så att säga. Det kan man väl inte säga. Men tycker du det var bra för dig då? Ja, det har gått lite halvtrögt kanske, om man ska vara lite självkritisk. Men, nej, men jag tycker jag gör den rollen jag har fått ganska bra ändå. Jag kör varje match och försöker bidra med det jag kan. Sen att det inte blir så mycket poäng, det, ja, det får någon annan sköta i sådana fall. Men det är skönt när man väljer att måla ett ass eller sånt där. Sen spelar inte det jätteroll för mig. Börjar jag känna att jag är delaktig och bidra mitt till laget, så att säga. Ja, men för jag tycker som du sa det, du, att du mest får komma på Nalos på kanten där. Jag tycker ofta man ser dig åka, alltså du drar ju på dig mycket folk, du jobbar hårt, du är lite överallt så där under matcherna faktiskt. Ja, nej, men det jag åker mycket skridskor och försöker kolla mycket kropp också på motståndarna och jagar dem. Och spela med en bra inställning, så att säga. Och det är väl det jag, det som tog mig in här i AIK för första början. Så det är bara fortsätta med det. Men det låter som du är lite missnöjd ändå. Men är det målen då? Att det bara är en situation säkert i tecken? Nej, men man önskar ju alltid att det ska vara, att det ska vara mer. Mycket vill ha mer, så att säga. Så att vi får se hur det blir resten av säsongen. Förhoppningsvis så släpper det lite, kan man hoppas. Ja, för det var ju 2 månader sen senast. Gjorde jag ett redan den 11/9. Ja, precis. Ja, jag är inte ordning på datum, men jag vet att det är länge sedan. Så att... Ja, men då ser det 19/9. Det var ju i alla fall i början på säsongen där. Det kommer säkert mer. Ja, precis. Det är ju helt otroligt. Nu har ni faktiskt vunnit alla hemmamatcher utom en. Ja. Och då har ni ändå spelat ganska många. Ni har spelat 13 stycken. Vunnit 10 på full tid. 2 som har blivit oavgjorda, så har det varit vinst på övertid då. Så bara en enda 3-poängsförlust. Ja. Känner ni fortfarande att det är starkare eller är det bara en slump? Eller vad är det liksom? Nej, vi är väl trygga på Hovet. Vi är väl lite 7 man på banan med grabbarna uppe på och tjejerna uppe på läktaren då, så att säga. Jag vet inte om det är något speciellt så. Ja, det är väl bara gått bra hemma. Känns. Det är trygghet och det är bra. Det behövs. Det är stor skillnad med SM med bortaspelet. Där har ni spelat 14 matcher och där har ni vunnit 5 på full tid och sen en på övertid och en på straffar. Ja. Ja, det är stor skillnad faktiskt. Ja. Det är bara att hålla i det där nu. Jag har faktiskt inget bra svar till det. Det är väl slumpen antar. Det är bara tryggt och skönt på Hovet kanske. Ja. Jag tror vi försöker spela samma, eller vi försöker spela samma spel som vi gör borta som hemma, så att det ska nog inte vara någon skillnad. Nej, men det kanske är det att det ändå flyter på lite bättre hemma helt enkelt. Ja. Eller så är vi väl borta mot sånt, lite rädda för grabbarna och tjejerna på läktaren. Vem vet. Men det är för någon annan säga. Ja, kanske. Man vet aldrig. Nej, men det är kul. Och sen är 2 dessutom med tabellen fortfarande. 2 poäng efter Tingsryd som chockar lite och ligger i topp där. Ja, men det ska inte nog bli långvarigt, hoppas jag. Tar vi dem nu nästa vecka. Så att, då går vi om, hoppas jag.